jag var på middagsbjudning i år. Med liksom vanliga människor. Eller liksom riktiga okomiker. Inte, ja, precis, okomiker. Så jurister och sånt. Och då var det att jag blev lite så här trött på. Det var jättetrevligt och allt var jättetrevligt, säger jag nu, för det var ju det. Men du blev lite trött på livet. Men så var det lite trött på att det liksom någon tog upp det här med Alabama. Ja. Alltså vi sitter ju då liksom 6 stycken medelklass svenskar. Jag har missat Alabama. De Alabama har förbjudit abort helt och hållet. Men, har de gjort det nu? Eller? De har gjort, de har skrivit på lagen, men den har inte trätt i kraft. Men, och då så var passa lite på. Så, ja, passa på att döda ofödda barn nu. Ni som bor i Alabama. Ja. Mörda dem. Ryck dem ur sin moders. Nej, men jag blev lite trött på att så här, vad tror du ska hända nu? Kommer det inte bara bli att alla sitter och förfäras över det? För att, men så här, alla tycker att det är fruktansvärt, eller mer eller mindre fruktansvärt. Då, liksom. Så jag var tvungen, men jag råkade säga, jag tycker ändå det är lite coolt. Och det blev ju jättedålig stämning. Ja. Du tycker det är coolt att de förbjöd. Ja. Det är lite coolt. Lite flippigt är det. Men så här, att man vet precis vad alla i västvärlden tycker om abort. Så man sa, nej, men vi ska inte ha det. Det ska straffas med 99 år i fängelse om man gör abort. Gör det? Var det lagen så? 99 år. Jävla, från att vara helt lagligt till att 99 år. Också, man kan ju bli, när man hinner nog inte bli gravid och komma ut och fängelse då. Om man inte kommer ut efter halva tiden. Så jag vet inte hur lagsystemet ser ut. Nej, jag vet inte heller riktigt hur det ser ut. Men, nej, men det är ju ändå någonting. För jag såg många sådana, såg de här när det var kanske 10 vita män, en bild på 10 vita män. Det var de här som röstade igenom att det inte skulle vara en sån heartbeat-lag då, att, så här, 6 veckor, att man har 6 veckor på sig. De sa så, nej, vi köper från första sekunden ägget är befruktat, är det lika olagligt som. Och det var då massa vita män som gjorde det. Och så var det Sara Larsson-gänget förfär. Åh, kolla vilka. Åh, ser ni vilka det är? Det är en kvinna som är guvernör. Det är hon som har skrivit på lagen. Ja, just det. Det så tog aldrig Sara Larsson upp. Nej, men man skulle kanske. De skulle jobbat lite mer med representation. Att det hade varit så, om de hade haft då, så typ en token black guy. Det hade varit smart. De här 10 röstar för det, så att inga problem. Han var som polisskolan. Det var så en fet, en slacker, en svart, en svart kvinna. Som kan göra roliga ljud. Roligt. Roligt. En fet, en slacker, en svart, en kvinna. Men alltså, han, är du i polisskolan? Ja, men att han gör det här ljud, han gör liksom lagen som ljud, att det är så. Just det. Så han behöver aldrig säga orden, men han fattar precis.